Vi har en andra pristagare i Christmas Poker Week, Anders Åverland från Stockholm. Stort grattis till att börja med. Tack så mycket. Det var ju en resa fram till finalbordet för dig. Vill du berätta lite hur det kändes från start? Du kom in som kvalare från början. Hade du bestämt dig för att spela om du inte kvalade, eller var det så att du bara satsade på kvalet först? Nej, det hade jag inte riktigt, utan inköpet var lite överkant för mig, och faktum är att jag var gul när jag kom hem för julen. Fick låna en 500 peng, cashade in på SVS och så grindade lite nanostakes och klonkade någon korvturre där. Cashade ut de 7-8 tusen, åkte hit, sattade, sen ja, så kom jag hit. Du är ganska nöjd med det här beslutet nu? Ja, minst sagt. Hur tycker du att spelet på finalbordet var? Jag tyckte det blev som det var menat vara, liksom. Det var de tre bästa spelarna, tyckte jag, som kom dit. Både sett i kunskapswise och stackwise så var det de som förtjänade att stå på pallen. Så det var som det var menat vara, tyckte jag. Du kallade dig själv i pausen för en fattig student. Nu har du plockat in nästan 300 000 kronor. Blir det rulla alltihopa eller går det till levnadsomkostnader eller något annat kul? Det blir en rulleboost och slippa studielån, typ. Okej, stort grattis och lycka till. Tack så jättemycket.